try some tea. Det har jeg hørt. I hvert fall hissen. Noen hjul som går opp til par. Ingen fraffekrenser har ikke. Original grind. Mm. Jag är på vägen ner. Törs jag trycka den? Nej, jag är i slutet. Ingenting om vad det här var förr och vad det är nu. Den här panelen? Nej, det står inte väl som borde säga det. Men jag tror att det här har kunnat vara en lampflår. Flår avsug. Det var ingenting bara för att någon har gissat sig. Ska vi inte testa larmet?